Idag ska jag visa er hur man gör en riktigt god macka. Jag ska göra en hot tuna melt, en riktigt maffig macka med en krämig tonfiskröra, jalapeno och cheddarost. Jag ska göra tonfiskröran och den innehåller tonfisk förstås. Tonfisk i vatten som har fått rinna av ordentligt. Majonnäs, lite dijonsenap, lite rödlök, selleri och cornichons. Och cornichons och selleri ger en jättefin så här krispighet i röran. Ska hacka löken fint. Och till och med er som är skeptiska till selleri och tycker inte det är så gott. Alltså jag lovar, ni kommer tycka om det i den här röran. Man hackar det fint. Och det ger en jättefin konsistens och väldigt god smak i röran. Och den här röran passar jättemycket i bakat potatis, i baguette. Supergod. Så, hackar det fint. Det funkar jättebra att förbereda röran i flera timmar innan du ska göra de här mackorna. Det blir bara godare om den får liksom gotta till sig lite i kylen. Det här är verkligen livets macka. Alltså den är så maffig och så god. Och så dessa hackar vi också i små tärningar. Det ger en fin sälta och god smak till röran. Idag har vi filmat 3 matklipp här i mitt kök. Så här bakom, det ser perfekt ut, men bakom kulisserna, diskhögen har växt. Och är väldigt vacker. Den får ni inte se. Ska erbjuda min man en hot tuna melt, så får han ta disken. Det finns dijonsenap. I med lite dijonsenap. Här i. Och så har jag för liten skål. Kan man se vad som händer? Nej, det kan man inte. Så. Okej, jag måste byta skål. Jag är alltid väldigt optimistisk när jag ska röra ihop grejer i en skål. Alltså det skulle kunna gå. Ni vet, jag älskar att diska, så att, det är min grej att göra mycket disk. Så vi byter skål. Det blir bra. Ja. Sådär, ner med allt. Och salt och peppar. Jag vill inte ha för rinnig röra så att inte mackorna blir blöta. Så det ska kännas krämigt men ändå en fast röra. Så den här är perfekt. Nu ska jag montera ihop mackan och det här är en hot tuna melt så att det ska vara het. Det ska vara melt, det ska smälta, så jag har mycket ost i den. Och jag har cheddarost. Så där, du kan ha 2 skivor om du vill ha extra mycket ost. Och jag vill ha hetta, så jag kommer ha i jalapeno. Och jag kommer steka det här i massa smör. Så där. Och jag har osten i botten för att det funkar lite grann typ som ett klister. Det håller ihop hela mackan. Så har den i botten och även i toppen. Extra mycket jalapeno. Så, en ostskiva. Tryck ihop lite lätt. Och nu ska jag steka det här i massa smör. Jag vänder den.
hot tuna melt, alltså en riktigt maffig macka fylld med krämig tonfiskröra, massa cheddaros, het jalapeno. Alltså det här är verkligen livets macka. Så titta på den. Ser du hur läcker? Ser ni osten har smält och tomatskivorna? Ni måste testa det här. Om ni gillade dagens recept, ni vet vad ni ska göra. Ni ska ge tummen upp och glöm inte att prenumerera. Vi ses nästa vecka. Hej då!